Nu ska vi få ett konkret case på hur svårt det kan vara att faktiskt driva hållbarhetsfrågor när högsta ledningen säger en sak men gör en annan och inte riktigt är med på tåget. Och det ska vi få med hjälp av Sofia Leffler-Moberg som är senior rådgivare i hållbarhet. Välkommen upp på scenen när du får ordning på micken. Det är svårt det här med... Ja, hon kommer snart. Jag har länge undrat när de uppfinner den här perfekta myggan för oss kvinnor som bara är en så här, liten brosch här bara. Så, Bluetooth, nu känns det ljudlöst, och så trådlöst. Telefonen går. Välkommen Sofia, vi ger dig en applåd. Tack, också. Tack snälla. Hej. Hej. Jag har en lugg jag måste piffa lite med här. Så. Jag är lite förvånad att jag står här. Jag fick till och med en rubrik och allt. Jag har gjort alla misstag som man kan göra inom det här området. Hur man driver en organisation mot hållbarhet om ledningen inte vill på riktigt. Och jag har varit en väldigt aktiv deltagare, medverkare, pådrivare i det här organiserade hyckleriet i nästan 20 år. Och jag tänkte att det nästan blir lite ironiskt att jag står här. Men samtidigt tänkte jag att något kanske jag kan dela med mig av. Jag tänker ta min utgångspunkt i ett fiktivt exempel. Men så här i guldbaggetider så kan vi väl säga att det är en historia inspirerad av verkligheten. Och jag vill hålla mig till mitt manus för att det inte ska bli något fel. Och att ni inte läser in ibland, vet ni, ligger verkligheten och dikten väldigt nära varandra. Vi kan tänka oss en ledningsgrupp i ett hyfsat stort svenskt börsnoterat teknikkonsultbolag. Det är ett teknikkonsultbolag som det har gått rätt bra för ett tag. Den här historien har några år på nacken. Så man har precis lanserat en rätt aggressiv tillväxtstrategi som inkluderar både organisk tillväxt och förvärv. Det är lite jobbigt i den här ledningsgruppen för tillfället, för det är några enheter i det här bolaget som inte riktigt levererar i takt med strategin. Och det är jädrigt jobbigt, för det går ganska mycket prestige i det här. Det är en samling tävlingsinriktade typer. Som tur är har det här bolaget en fantastisk produkt eller projektportfölj med 40 000 projekt, 10 000 kunder, hela världen, 100 länder, alla marknader, alla kontinenter. Medarbetarna är otroligt stolta över det de gör åt sina kunder. Men framförallt stolta över hur de bidrar till samhället, hur de skapar de här hållbara värdena indirekt genom sina råd och sina kunskaper. Det som skaver just nu, det är att det växer ett missnöje eller det kommer nya förväntningar på bolaget från medarbetare och från kunder. Men framför allt kommer det skarpa krav från investerarkollektivet att det här bolaget måste säkerställa att man inte åtar sig några som helst uppdrag där det finns hög risk för att man kränker några som helst internationella riktlinjer för hållbar utveckling. Det här blir lite svettigt i den här ledningsgruppen såklart. Men så tänker jag så här, gud, vi har ju en gammal insomnad process för att göra det här. Vi kör igång den igen. En gång har det inte funkat, uppenbarligen. Så att man tar fram, dammar av den här processen som då baseras på bolagets uppförandekod. Ni vet alla bolag har en uppförandekod som är baserad på Global Compacts riktlinjer. Så. Och så säger man så här, vi kör igång den här processen. Och i sann Korpkom-anda så berättar man om det här i, ni vet, årsredovisningar, hållbarhetsredovisningar, hemsidor, på seminarier som det här. Och så är det nya så här sociala medier, såklart. Samtidigt så kommer en av de här lite pressade affärsområdeschefen. Ett affärsområde, det är en ganska stor kaka. Kommer en av de här lite stressade affärsområdescheferna som har liksom inte
inte riktigt gått i takt med strategin. Och har fått nys om ett förjädra spännande uppdrag. Det är nämligen så här att just då så hade vissa ytterligare sanktioner mot Iran hävts. Och han hade fått en propå från en agent på plats i landet, lite så där just for you my friend, om ett samarbete kring, vad ska vi säga, en kraftvärmeanläggning som ska uppföras i landet. Och det här projektet med de tilläggsuppdrag som man alltid vet kommer i de här megaprojekten skulle ju rädda rimligen den här enhetens resultat för det här året. Grejen är att det här samarbetsavtalet som föregår själva liksom projekteringen måste skrivas på nu. Och det finns ingen chans i hela världen att man hinner göra den typ av riskanalys av det här projektet som man så stolt har gått ut och berättat att man gör för alla projekt som hela bolaget någonsin har och kommer ha i sin portfölj. Och där är det jädrigt skönt, tänker jag, att man kan backa och tänka så här, jag sitter inte i den där ledningsgruppen. För så här ser det ju liksom ut. Och jag känner att det är nästan som att skriva ner att man ska ta fram en sån här hållbarhetsutbildning, en sån här interaktiv som alla stackars människor måste plåga sig igenom, och så är det case. Så. Och så är det så här, vad händer nu A, B och C? Och den information som gör att ingen kommer kunna svara på det här, det är ju att vi inte vet vilken ledningsgrupp det är. Alltså vi vet inte vilka typer som sitter i den här ledningsgruppen. Utfallet kommer ju såklart helt bero av om det här är, precis som Anna berättade tidigare, de här lite mer huvudtunga eller de här bottentunga typerna. Tyvärr, eftersom vi är där vi är idag och vill problematisera lite, så är ju det här såklart den här inte så bottentunga ledningsgruppen som sitter med det här dilemmat. Och när det här är ju ett exempel och ett ganska brutalt sånt på när verkligheten, ganska tuffa verkligheten och dikten på något sätt verkligen kolliderar. Och i ett sånt läge så finns det inte en enda person som med, ni vet, det här passion och engagemang och ett brinnande intresse för hållbarhet. Känner ni igen det från platsannonserna? Så för hållbarhetschefer, det funkar inte på en inte så bottentung ledningsgrupp. Utan vad som funkar på en sån ledningsgrupp, det är ju endast och enbart förtroende, såklart. Men problemet med de här icke så bottentunga typerna, det är ju att, och här får du rätta mig fel Anna, men det är ju att de har liksom inte jättelätt att få förtroende för andra människor och för andra personers kunskaper. För de har, precis som Anna sa tidigare, de har redan gått på alla stigar och de har redan gjort allting och de vet redan hur allting ska göras. Och därför, och här kommer mitt medskick till så här eventuella framtida diskussioner vi ska ha här. Om man befinner sig i en sån här omgivning, kan vi kalla det för, ta aldrig någonsin ett förändringsuppdrag med annat än att någon har tilldelat dig en enormt stabil plattform och faktiskt ganska så här, jag är inte mycket för strukturer i vanliga fall, men så här ganska rigida strukturer som syftar till att ge dig tillträde till ledningsgruppen. Och det här handlar ju inte bara om, alltså du måste få tillträde både till ledningsgruppen som grupp och till ledningsgruppen som individer. För att utöver
att du ska vara den här experten som håller koll på det här otroligt snabbrörliga ni vet där ute som är hållbarhetsfrågor, så är det ju fullständigt avgörande för att skapa det här förtroendet att man i detalj får lära sig och ta till sig och visa att man förstår såklart allt som har med bolagets utmaningar att göra i så många dimensioner. Men också att man får en möjlighet att lära sig om varje individs utmaningar och det de sitter med. Så att det här med, ni vet här, så här, du ska skapa informella nätverk och du ska vara en så här, change agent. Jag vet inte alla de här begreppen, det här att man liksom ska fixa allt det här informellt. Det finns inte en chans i den här typen, med den här typen av delningsgrupp. Funkar aldrig. För den här delen av det här, ditt arbete, det vill säga för att fatta beslut och få en ledningsgrupp och fatta beslut som leder till handling, som inte bara blir det här organiserade hyckleriet. Så det finns inte tid. Du har inte tid att ägna så mycket av din arbetstid åt att stå banka för att få tillträde någonstans. Och framför allt så kommer det ta för lång tid. Och om näringslivet verkligen, verkligen menar allvar med att på ett konkret sätt bidra till Agenda 2030, så är tid ungefär det enda som vi inte har tillräckligt mycket av. Där lämnar jag till dig. Ja, varsågod. Du, lite kort bara innan vi ska diskutera här också i grupper. Vad ska man göra då om man kommer in? Inte informell makt ska man inte ha. Man ska skaffa sig formell. Ja, man kan gärna ha informell makt också. Men man måste också ha formella ingångar. Ja. Mm. Och hur ska man veta om det är en bottentung ledning som man tar jobb hos? Ja, du. Ibland hamnar man ju bara i situationer där man inte kan välja ledningsgrupp, liksom. Men jag tänker att det är ju inte svårt att testa en ledningsgrupp innan man tar ett uppdrag och be om just de här formella strukturerna. Med den så här, vill man ha en plats och tillträde till en ledningsgrupp, då får man tänka ut vilka strukturer, då ska man vara kompetent nog att kunna tänka ut vilka strukturer man behöver, och de strukturerna får man diskutera. Mm. Och så får du inte gehör för dem, så tänker jag att man tackar nej och går därifrån. Mm. För det är inte värt att hålla på med allt det här informella. Då får man lägga sin kraft och energi någon annanstans. Är det ofta som just hållbarhetsfrågan hamnar i det här facket? Att man kanske, det är lätt att prata stort och brett om hållbarhetsfrågan och klimatfrågan. Och sen så kanske det är svårare att leverera eftersom det ofta går mot kortsiktiga lönsamhetsmål som du beskrev. Ja och nej. I bottentunga ledningsgrupper är det väldigt, väldigt lätt att arbeta med hållbarhetsfrågan. För att den slår ju an någonstans i människor som är ganska grundade, som gör att man också kan fatta ett spännande beslut om utveckling. Men det är klart att det inte bottentunga organisationer, så går det alltid att avfärda de här frågorna med massa som de här individerna då tycker är rationella argument. Jag vet inte hur det har varit för HR-chefer eller kommunikationschefer. Jag kan tänka mig att de har levt ungefär samma liv. Men absolut, visst är det så för hållbarhetsfrågan. Men sen är det ju som Nils sa här också, att det är inte alltid det hjälper med beslut. Så att även om man kommer till beslut så kanske det inte blir något. Och absolut, det här var väldigt tydligt. Det kanske är bättre i organisationer där man inte fattar några beslut. Då gör man mer. Jag tycker inte att det är så riktigt. Då. Det är knepigt där. Ja, men jag tänker så här. Att när man fattar beslut som man vill ska leda till handlingar. Jag köper liksom allt det här. Jag tycker det är fantastiskt. Jag har hög igenkänning på allt möjligt. Men jag tänker också att det är så att om man fattar beslut som ska leda till handlingar, så tydliggör man ju också lite de här handlingarna som går liksom åt andra hållet. Som då på något vis ändå blir fel. Och det är inte heller en dum sak. Plus någonting som vi har pratat väldigt lite om här, men det är så här, jag är gammal analytiker, så här, suttit och tittat bolagsanalytiker, tittat på bolag. Det här med uppföljning och hela tiden tittar, ni sa så här, vad har ni gjort? Ni sa så här, vad har ni gjort? Och
jag upplevde att det bästa jag kunde göra när jag jobbade som analytiker, det var att ta alla dessa världsrekordböcker som heter årsredovisningar och hållbarhetsredovisningar, och så la jag dem bredvid varandra så här. Och så sa jag, ni sa så här det året och det gjorde ni så här, ni sa så här det här. Och där kan man ju se lite vilken typ av bolag. Men du, enligt Nils logik då, så är det ju ändå så här att det är klart att man tittar på vad har ni lovat och vad har ni sen gjort, och ni har inte gjort allt ni har lovat. Men man skulle ju också då kunna titta åt andra hållet. Ni har inte lovat någonting här, men ni har levererat. Ja, absolut. Så kan det också vara. Absolut. Det tråkiga är att det berättar ju aldrig bolagen. Nej, det är de dåliga på. Ja, hörni, vi ska prata om det här. Tack snälla, tack så länge, Sofia. Tack. Du återkommer alldeles strax. Vi har börjat den här morgonen med att komplicera saker och ting lite för er, och det är ju meningen. Så nu ska ni få prata lite grann. Ta gärna någon i hand, behöver ni inte ta varandra faktiskt, men ni kan sätta er bredvid någon som ni inte känner. Jätteläskigt. Kan bli bra. Prata lite grann. Och frågan som vi langar ut är, om ni fick förändra en sak i ledarskapet i er nuvarande organisation eller företag för att styra mot en mer dynamisk arbetsplats, vad skulle det vara? Men vi kan prata lite kring allt som de här tre personerna har pratat om. Så ta någon eller några och sätt er i en grupp och prata typ 10 minuter, och så ska ni få langa in här till de här tre som har pratat.